musikal, ja. Det är det som musikalworkshopen på Nordland nästa sommar kommer att handla om. Martin Segerstråle heter alltså jag. Utbildad vid Sibelius Akademin i Helsingfors och efter det Royal Academy of Music i London med inriktningen musikalkapellmästare. Och det som vi ska göra på den här workshopen är väl främst att se på vad det är som gör alla musikalensemblenummer så imponerande och så storslagna. Och förutom klassiker som slutkören till exempel ur Les Misérables så kommer vi också att se på lite mindre känd repertoar, men kanske främst på vad det är som gör att musikalensemblenummer kan vara så imponerande. Är det textbehandling, är det melodi? Vad är det som gör att så fort man hör ett stort ensemblenummer i musikteater så blir man alldeles betagen? Och att ha en stor kör när man gör de här numren är alltid bra, så jag hoppas i sanning att vi kommer att ha ihop ett stort gäng så vi kan utforska hemligheterna inom ensemblestycken i musikalen. Så jag hoppas att vi ses på Nordland.